I helgen deltog kronprinsessfamiljen i ett välgörenhetslopp i Hagaparken. Både Victoria, Estelle och Oscar var på plats för att heja på prins Daniel som deltog i loppet. Och till och med den nya familjemedlemmen, hunden Rio, deltog i eventet. Det var i våras som den lilla valpen flyttade in på Haga slott. Under söndagens evenemang fångades prinsessan Estelle på bild när hon lekte med sin fyrbenta vän. Och man kunde se att Rio hunnit växa till sig ordentligt sedan hovet delade en bild på honom tidigare i år.